Eurythmics. Alltså det krävs inte särskilt många toner om man ska känna igen den här låten. Det är en sån här oförglömlig klassiker och Eurythmics språngbräda till kommersiell succé. Men låt oss backa bandet något. Året är 1980 och Annie Lennox och Dave Stewart, de är ett par. Och de båda är fast beslutna att lyckas med musiken. Men för att klara av det så bestämmer de sig för att de måste göra slut. Med såväl varandra som sitt dåvarande band. I vilket band var det duon spelade innan de bildade Eurythmics? So good to be back home again. Alltså de första åren går trögt för nystartade Eurythmics. Debutalbumet blir ingen succé, pengarna börjar sina och Annie och Dave mår inte så där jättebra faktiskt. Men så en syndslinga senare förändras allt. Och en världshit föds. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Eurythmics producerar en musikvideo där Annies normbrytande utseende blir en snackis. Och det som det däremot pratas om för lite är om det djur i videon som finns kring duon i allmänhet och runt Daves trummaskin i synnerhet. Vilket är djuret? Some of them want to abuse you. Duon har hög produktionstakt och alltså de mäktar med 8 album på 8 år. Det är helt sanslöst. De får så fantastiskt stora framgångar. Mycket tack vare deras speciella sound. Hon har jättebra sångröst. Han är jättehäftig på scen. Sett från ett album 1999 så ligger bandmedlemmarnas fokus på respektive solokarriär under 90-talet. Dave Stewart fortsatte vara en högt aktad producent och låtskrivare och Annie Lennox solokarriär den når nya höjder. På tidigt 2000-tal så vinner Annie en Oscar för bästa originalsång. Den här låten, den skrevs till en film som var den sista i en redan klassisk trilogi. Vilken är den filmserien? What can you see? All the horizon. 2022 så valdes Eurythmics mycket välförtjänt in i Rock and Roll Hall of Fame. Alltså det var inte en dag för tidigt. Med tanke på vad Annie och Dave har åstadkommit tillsammans och var och en för sig. Dave is gonna cry.